Men du, i det här klippet då, som jag har sett då, ja. förstås, ja. där du säger det här om att du är feminist. Men där så säger du att man måste göra något åt jämställdheten i Sverige. Mm. Man måste göra något, inte bara liksom prata om att man är feminist. Så om du liksom tänker att du skulle bli minister, Aha. vad skulle du göra åt jämställdheten? Oj, vad jag skulle göra åt jämställdheten om jag blev minister? Ja. Eh, jag tror att... Alltså, det, det som hindrar det som hindrade för att vara jämställt, alltså min första gissning det skulle vara väl att det sitter en hel del gubbar på någon makt. Mm. Tror jag. Mm. Uh, som inte vill att det ska vara jämställt, förmodligen. Så min första tanke skulle väl vara att försöka, försöka få in lite damer där också på de positionerna. Alltså, det skulle väl vara min första tanke. För att jag, tror att, jag tror att det är det som håller det tillbaka bara.